frisparken tar som han ut Erik Friberg. Dwayne Miller, och så är det dålig kommunikation mellan de två, och det är mål. Det är 1-0 för Malmö. Efter ett veritabelt missförstånd mellan Dwayne Miller och hans försvarsspelare. Ja, vad är det som hände i den där situationen egentligen? Dwayne Miller på väg ut. Ludvig Friberg tar hand om frisparken. Här är det Dinko Felic och Dwayne Miller som kolliderar. Men jag undrar om inte Erik Friberg ska ha det där målet, även om Filip Hellander är närmast. Är han på den där bollen, Hellander? Nej, det är han inte. Han är inte det. Det måste bli Erik Friberg som gör det där målet. Men det kan vi låta vara oskrivet än så länge. Det här är ju då ett första test då mot Malmö. Sen har man Häcken borta. Inte nog med det, man har AIK på bortaplan dessutom. Så Syrianska kan definitivt bli inblandad i det här guldracet. Titta här, det är mål! Simon Thern fram till 2-0 för Malmö. Och där fick han andra möjligheten att placera bollen, och då gör han det perfekt i det vänstra hörnet hos målvakten Dwayne Miller. Hans andra allsvenska mål, och Malmö är på väg att punktera den här matchen tidigt i den andra halvleken. Titta här, Erik Friberg. Och återigen fin passning ut på kanten där det finns fria spelare, och Simon Thern har ju ett härligt tillslag. Malmö som inte alls är ett oävet lag på konstgräs, så förberedde sig noga inför den här matchen, just kom ju upp dagen innan för att...